Hur känns det ute på plan? Det känns som att vi är vilsna. Det känns som att vi inte tror på någonting. Det känns inte som att vi litar på varandra. Vad är det som händer? Jag vill bara förstå den, grabbar, helt ärligt. På träning, bam, då går ni dit, då kämpar ni, då krigar ni, då visar ni saker och ting. Varför är det inte så på match? Varför inte? Varför vågar ni inte? Det är simpla grejer som ni alla kan, men som vi inte har gjort. För att ni funderar alldeles för mycket just nu. Nu är det 1-0, men vi kan fortfarande vända på det här. Ni måste tro på det här. Jag ser i era ögon. Det är som zombies. Publiken, ja, de buar åt oss. Med all rätt. Med all rätt. Jag skulle också bua om jag var publik. Nu är det vår stolthet som måste räddas till. Vi måste gå ut och visa att vi är ett bättre lag. Och ni kommer att få möjligheten. Alla 11 som startade får möjligheten att visa vad ni vill ute på plan där nu. Så jag ber er nu, gubbar, ta fram modet i er. Fega fotbollsspelare, det är mycket dåliga fotbollsspelare. De här är inte bättre än er. Kom igen nu, gubbar, kör vi nu i andra halvlek. Kom igen! Jag tror nog att de flesta insåg själva att vi gjorde en väldigt dålig första halvlek. Och ibland så behöver man säga det, att vi kan bättre, för jag ser det ju dagligen att vi kan så mycket bättre, och vi har visat det i tidigare matcher att vi kan så mycket bättre. Och varför blir det så i en oerhört viktig match för kuppen? Svenska kuppens andra gruppspelsomgång är skoningslös för många lag. Efter att ha hamnat i underläge i den första halvleken mot Brommapojkarna ser nu Djurgården ut att bli ett av lagen som får lämna turneringen innan slutspelet startat. Lång, ensam, ensam! Håll bredd, håll bredd! Chancer Walker i samarbete. Här kommer Mrabt in i straffområdet. Tar Konvea emot sig. Kommer till skott i mål. Ja! Ja! Emo Demo! Bra, grabbar! Djurgården kvitterar 1-1. Kerim Mrabt. Kom igen! Bra, Elliot! Så ja! Gå, gå, gå! El Kabir spelar in den och den smiter förbi den bortre stolpen. Gyökeres. Gyökeres in i straffområdet. Det är pinsamt. Det är pinsamt. Jag svär, det är pinsamt försvarsspel. Pinsamt! Tillbaka till El Kabir. El Kabir spelar snett inåt bakåt och i ribban. Cissai mot bortre stolpen och skarvas i stolpen. Jag tycker faktiskt inte att vi kommer upp i en bra standard mot BP någon gång egentligen under matchen. Vi får ingen slutprodukt av saker och ting, och det har med att värdera, det är kanske någon löpning för lite. I de avgörande momenten så bör vi vara bättre. För Djurgården blev kuppen inte någon framgångssaga det här året heller. Man slår till slut Helsingborg i den avslutande gruppspelsmatchen. Det räcker inte för avancemang, men är i alla fall ett steg i rätt riktning inför den allsvenska premiären. Jag tycker det är direkt pinsamt att vi inte går vidare. Vi ska göra det med det laget vi har. Och där får vi vara självkritiska och självrannsakna oss. Det är klart, det är ett stort fiasko. Men samtidigt hade vi faktiskt också några viktiga spelare som inte kunde delta. Vi har fått många svar. Och jag känner ändå att gruppen håller på att växa. Det gav oss en bra fingervisning vad vi behöver jobba på inför allsvenska starten. Vi hade verkligen hoppats på bättre utdelning. Allsvenskan är bara ett par veckor bort. Djurgårdens anfallsbesättning har haft det tufft under försäsongen. Och nu hoppas man att en låneaffär med engelska Bristol City ska vara lösningen på lagets målproblem. Den landslagsmeriterade Gustav Engvall har besökt laget tidigare under vintern. Då ångrade sig den engelska klubben i sista stund. Nu är affären aktuell igen. Men Bristol City lämnar tvetydiga besked. Nej, så jag har varit där någon gång innan.
Det var här jag gömde mig. Det senaste nu är väl att de ska... Vi ska ut, det är en ny skada då. I en anfallare som hände. Han har haft lite problem med sin mage. Och nu blev det väl så pass illa i fredags att han fick av träningen. Och då var tvungen att förmodligen operera han imorgon, tror jag. Och det är där vi ligger och det kan ta allt mellan 10-12 dagar till 4 veckor. Så vi får se vad som händer. Det är jobbigt att inte veta. Jag kände träningen, första träningen, liksom, wow, fan vilket gäng, skitskönt, gick bra på träningen. Bra gympa, så kom hem hit liksom, och så får jag reda på det när träningen är slut att det kanske inte funkar. Liksom, och då blir det liksom, alltså man går i dalar, alltså, man är uppe här och känner fan fotboll är roligt. Det har inte varit roligt för mig i ett halvår nu. Liksom. Sen plötsligt är det fantastiskt och sen plötsligt är det skit igen. Så det är väldigt speciellt. Det har varit väldigt jobbigt mentalt, uppe i hjärnan och man får vara stark. Och som tyvärr har jag bra människor runt om mig. Det är jobbigt att se att Gustav vill spela och inte har kunnat göra det. Liksom. För att vi vet ju vad du har i dig. Det känns verkligen som att Djurgården är en bra grupp. Liksom. Alla hänger med alla och harmoni finns verkligen där. Såklart vill jag visa att jag finns. Liksom. Nu har jag varit att jag har glömt bort lite i England ett halvår. Så vill jag verkligen kliva fram och visa att jag är bra. Liksom. Så framförallt att göra mål och vinna matcher. Liksom. Om vissa övergångar är snåriga går andra som på räls. Ryktet om att den tidigare landslagsmannen och mittbacken Jonas Olsson är högaktuell för Djurgården hinner knappt nå ut innan han presenteras som klubbens senaste nyförvärv. Letandet efter en ny försvarare är därmed över. Det var dags för något nytt och jag kände att den framtiden låg i Sverige och Stockholm. Det känns jättebra att vara här. Allting är ganska nytt nu och träffa mycket folk och fick en ännu bättre intryck av klubben. Ja, mina förväntningar den säsongen är att vi ska ligga i toppen, tycker jag. Liksom, Djurgården är en av Sveriges största klubbar. Det var väl också en anledning till att jag ville hit. Jag har spelat i stora ligor under min karriär men aldrig i ett lag som egentligen har stått i toppen. Så det hoppas jag kunna göra i år, hoppas kunna bidra till det. Med Jonas Olsson klar och de nya anfallarna Ali Obagi och Haruna Garba på plats börjar säsongens trupp ta form. Det slutgiltiga beskedet om Gustav Engvall hänger fortfarande i luften och Bosse Andersson har nu en vecka på sig att färdigställa det lag som ska ta sig an Allsvenskan 2017. Nu så verkar det falla på plats och bara det kommer att göra att vi växer 10-15% ytterligare. Jag tror vi har de mesta av de pusselbitarna. Vi har fotbollsspelare i den här truppen och vi har skaffat oss bra förutsättningar för att vinna fotbollsmatcher. Det har inte varit en rak väg fram men nu är Djurgården trots allt väldigt nära startlinjen. Tillsammans med de övriga klubbarna i Allsvenskan inleder man jakten på Lennart Johanssons pokal. Ju mer det börjar närma sig matchspel så blir det lite mer tävlingsriktat. Det handlar om att man vill ta den här startplatsen som är de 11 spelare som ska vara på planen. Vi kommer att vara svåra att slå. Det kommer att vara en jävligt tuff konkurrens. Men när jag spelar så måste jag göra mitt bästa. Nu börjar en period här som det är jävligt svårt att planera för. Allting kan hända. Nu gäller det att vara standby. En premiär är alltid speciellt. Det sprider sig liksom en tro på det vi gör och en vilja och ett önskande att gå ut och visa alla fans att Djurgården har jobbat extremt hårt under försäsongen för att bli ännu bättre i år. Det är klart att man är taggad när man vaknar upp på morgonen där sen när det väl kommer ut på match, det är då om knappen går på. Liksom. Allt som vi har jobbat med, allt slit och släp och kämpande och krigande och tänkande och pusslandet, allting kommer till sin spets när vi börjar Allsvenskan. Nu finns inte någon ursäkt. Nu har vi inte råd med misstag. Nu gäller det full fokus. Nu väntar 30 omgångar där 16 lag ska göra upp. Nu väntar Allsvenskan 2017. Let's kick off this season.